God morgon. Jag tror det kommer bli en Robins special här när det gäller grönbakning. Och ber man mig att göra någonting så gör jag det. Inte halvdant heller. Nej. Och nu, på tal om inte göra något halvdant, berätta vad du gör. Du har ju någon form av specialare, va? Det är ju min signaturrätt, va? Ja. Det är gröt. Frysta bär. Då ska man upp det, helst med lite kanel. Många kör ju salt, va? Jag tycker att det kan man lika gärna låta vara utanför, va? Oj! Så kör man kanel istället. Eller kanel. Käka lite fulle. Och ha det gött. Grabbarna ska ut och spela lite golf idag. Vem kommer vinna? Jag tror jag. Det är mycket dagsformen som avgör. Ja, men det är det ju liksom. Ena dagen går jag på par. Andra dagen går jag Inte på par. 50 över par. Jag håller med alltså. Dagsformen gör mycket. Det är lite så jag känner när jag är klassikerna. Dagsformen får avgöra lite. Träningen är inte lika viktig så. Nej. Utan har jag en bra dag så kommer jag göra ett bra race. Går det att justera så man får en bra dagsform? Sen får det vara lagom med öl. Det räcker ju med en 10 kvällen innan kanske. Ja. Och sen så är materialet är rätt så viktigt kan jag tycka. Men det tror jag på. Så det här med träning, det är ingen filosofi jag riktigt utövar. Nej, men jag tycker det låter rimligt faktiskt. För det är ju så jävla tråkigt. Så det är ingen som orkar med det. Nej. Ja, vissa orkar faktiskt. Jo, men de är det oftast något fel på. Jag menar, jag är ute och cyklar så här inför Vättern då. Ska göra en 100 mil. Det är inte kul. Fy fan. Jag är ute där och trampar på sin bike. I ensamheten. Det kanske blir roligare då att följa tävlingen sen. Jo, men tänk hur mycket tråkigare det var på vägen dit. Ja. Om man jämför min väg fram till den jävla dagen så har jag haft otroligt mycket roligare än de idioterna som har trampat runt på sin bike redan typ 3 veckor innan, eller 4 eller 5. Det är ju liksom, det är en dag som jag får det tråkigare än vad de får. Och sen har jag haft fan ett års bättre tid än vad de har. Så att, Ja, du kan verkligen argumentera för din sak. Jo, men alltså jag tycker det är ganska självklart. Det är inte jag som är dum. Sen var det ju lite jobbigt, det var det. De sista 19 milen var tunga, det var de. Men det gick. Jag sitter här nu. Då tackar vi Viktor för inbjudan till det här stället. Ja, då åker vi. Hej. Ja, då står vi utanför Shell 7-Eleven här på Kurödsvägen på väg upp mot Dalsland. Dina hemtrakter. Ja, här har jag växt upp i närheten bara 2 mil ifrån, så att det hade varit kul om vi kanske kan svänga förbi Kärrtakan idag. Vi får se. Jag tror vi har träffat vår första lift som vi känner så här helt random. Marika tror jag att det kan vara. Ja, det var Marika. Ja, det var Marika. Var ska vi då? Ja, vi tänkte hem till Kärrtakan. Ja, men då får vi ju lösa det då. Löser det? Oj, då har vi direktskjuts. Då kör vi. Nu är det verkstad att vi är i Robins Hoods. Ja. Lyfter man gammal bekant här. Men Marika, berätta om vem är du då? Hur känner vi varandra? Hur vi känner varandra? Ja. Ja, vi har väl mer eller mindre vuxit upp ihop kan man väl säga. Jag är några år äldre än Robin och kommer också från Frändefors. Fast lite mer centralt än vad de gör. Han var lite
lite off så att säga. Ja. Här har vi alltså då där jag gick i skola. Från förskolan till 3:an precis här. I bakgrunden. Röseboskola. Här gick jag alltså med 5 andra elever. 5 andra elever. I en byskola här utanför Frändefors. Det är på dina marker ju. Nu är vi faktiskt hemma hos mig och mammas bil är hemma. Här har vi den klassiska Hallstensskylten här också. Vi får se om det är låst här. Jag vet inte om det är morsan är, men om jag får ta fram mina nycklar som jag faktiskt har med mig. Det verkar inte som det var någon hemma då, så vi får väl... Vi får öppna huset själva. Ja. Det klassiska när man kommer hem är ju alltid och kolla i kylen. Vad finns det hemma? Oj, tårta! Rolf, min pappa hemma, och han jobbar som vanligt. För att se vad... Tror du han blir överraskad av att se oss? Kanske. Har han följt oss, tror du? Nej, det har han inte gjort. Han är inte så aktiv på sociala medier. Men mamma vet ju att vi är närheten i alla fall. Farsan semester, men ja, det är som lite går i släkten. Vi är en väldigt arbetsam familj faktiskt. Och, jag tror rent generellt så här, folk som bor på landet ja, är väldigt driftiga. har mycket att fylla ut sin tid med helt enkelt. Ja, exakt. Små grejer. Det finns projekt. Det är som nära högen bakom oss. Jag frågar varför han har gjort det här och jag tror inte det fanns något direkt liksom definitivt svar vad det är meningen med det här i slutändan, men Det är kul, det är lite som att bygga koja när man är liten. jag tror det, men farsan kanske har någon annan förklaring senare, vi kan ju höra med han. Ja. Men det är kul att vara hemma, kul att se farsan. Och det är det vi har snackat om, jag och Hugo, att jag tror att våra farsor är ganska lika så att Ja, finns det inte jobb så skapar man något nytt projekt. Ja, definitivt. Den här kreativiteten och kanske lite så här rastlöshet också. Ja. Det är svårläst. Men det står Niklas får inte kama. Det här skrev jag nog när jag var 5, 6, 7 år. När jag var sur på min bror Niklas. Då målade jag det här så att han fick inte komma upp hit. För att jag var sur på honom. Så här är jag, sålde min lägenhet och så upp mig i höstas och packade ner allting och flyttade hem till morsan och farsan egentligen. Så här är egentligen det jag äger i flyttlådor. Ja, jag känner igen det där alltså. Det är väl en 16-15 lådor och så har du ju soffa och säng som är i det rummet det var. Ja. Här kan man ha en riktigt bra fest. Här hade vi bland annat min brors hennes 30-årsfest för 2 år sedan. Och som jag sa i bilen så festen tog nästan aldrig slut. Utan det, klockan 7 på morgonen så var musik fortfarande igång och folk drack bärs till frukost tillsammans med tårtan från gårdagen. Och det här började ju när jag startade min terrängloppstävling i Ragges runda då för 2014 var första året. Då började jag med att riva ut det gamla massa virke och sånt, rev loss det och så var det inte lika fint som det är nu. Så här fint blev det när mamma tog tag och hade en företagsfest förra sommaren. Och klädde om lite här på sidan och gjorde en finare scen. Jag hade bara lastpallar från början. Så det ska bli kul att köra igång i år igen, att ha Ragges runda. Och festen givetvis. Och festen efteråt som kommer styras av min bror i år faktiskt. Det ska bli Ja, vi ska ut och springa Ragges runda som är en vedertaget känd löptur här omkring dessa markerna. Hugo! Vad gör du?
Jag kanske vi ser han här borta i skogen här. Drivbajsan. Känns den? Jag är rätt van vid att bajsa i skogen. Det är gött. Ja. Jo, vi körde ju sten, sax, påse ifall vi skulle dra vidare inte från Kärrtakan här där jag växte upp. Och som ni ser är det väldigt komfortabelt. Man kan gå runt i kallingar vart man är här. Ja, men vi låter väl ödet bestämma lite så att vi gjorde en Sten, sax, påse. påse. Sten, sax, påse 3 gånger tills jag vann. Ja. Hallå du! Är du ute och... Buskar det. Ja. Det är gammal kris. Här är Hugo. Ja. Ja, Inte Ragnar. Trevligt att träffas. Han. Ja. Robin har berättat mycket om Ragge och Ja, Ragges runda och ja. sådär. Har du sprungit runt idag? Ja, vi har Ja. gjort det här faktiskt. Ja, har du inte lyftat nu? Ja, vi kom hit med lift i morse faktiskt. Jag tror det. Ja. Från Uddevalla. Jaha. Ja. Nu när vi reser så mycket och liftar och så, hur det var förr när du var yngre och lifta och transportera sig överhuvudtaget egentligen. Jag var ju aldrig att lyfta. Nej. Utan jag hade ju annat att göra med sig så. Var uppbunden med annat. Ja. Första semester var ju, jag var nog 45. Ja. Cyklade runt Köpefjäll på lördag middag och kom in på söndag kväll. Ja, just det. Så låg vi i en ladugård. Ja. Abisko och Mikkelak. Då vi fick kommit fram så vi... Och sen fick ni beställa flyg då till Kvickmock. Tjena Paula. Hallå! Läget? Jo, det är bra. Här har vi alltså... Är det din mamma, Robin? Han var Pullan. Som kommer att husa oss i natt. Ja. Om man får fråga dig då, vad tycker du om det här projektet? Det var käckt. Det är käckt. Ja. Fräckt att göra någonting annorlunda. Jag tänkte fråga lite angående den här jag sitter bredvid. Jag har bara känt han i 2 år. Men hur var Robin som yngre liksom? Som yngre. Som riktigt liten var han ett väldigt självständigt barn. Ja, okej. Ja. Han är yngst i en syskonskara av 4. Det ger ju en vissa karaktärer, inte? Ja. Och det här har väl kanske format honom på olika sätt. Så att han var väldigt självständig fram till årskurs 5. Mm. Då vände det som en hand. Mm. Och sen så släppte inte du mig på flera år egentligen. Steget efter. Det var nästan tonåring då. Ja, på gränsen där. Då det hände något. Ja, för min del så det var lite kanske därför jag gör mycket det jag håller på med just idag. Just sådana här projekt och sånt också. Att pusha lite min gräns, för i den åldern så fanns inte det här jag håller på med just nu på kartan att jag skulle göra egentligen. För att då just då så gick jag in i väldigt ska man säga depressiv period egentligen. Alltså hade svårt att gå i... Ja, ångest och panikångest kan man säga. Ja. Som inte riktigt förstod var det kom ifrån. Mm. Jag hade ju några år tidigare gått in i väggen, så jag hade ju sökt mig mina vägar att bli hjälpt utanför sjukvården som inte hjälpte så mycket. Så jag drog ju med Robin till mina terapeuter för att ge honom olika verktyg för att klara av den här lära dig hantera. Så att vi höll på där några år fram och tillbaka, och jag var med dig i skolan
Jag tror att till och med sov i sängen hos mamma, tror att jag var 13 eller någonting när det här hände. Och det är väl inget som jag liksom har skyltat med så mycket med. Men och någonting som jag har insett på senare år hur mycket mamma fanns där för mig på den tiden. Var med mig i skolan och så också när jag inte, för det var ju, började lite med skolan att jag inte kunde gå i skolan och att jag inte kunde åka skolbuss och att jag spydde innan jag skulle gå i skolan och prov och sånt var jobbigt och stå inför folk och prata och orienteringen som jag höll på med och var ganska duktig på den tiden fick jag ju lägga av med. För att det blev som press, jag la som press på mig själv. Och det gör jag väl kanske fortfarande, alltså faktiskt. Men nu kanske på ett mer balanserat sätt, men ibland så finns det nog drag som finns kvar där också som gör att jag slår lite knut på mig själv faktiskt fortfarande. När började du se någon form av förändring då? Alltså, det gick ju stegvis. Först började med skolan. Och så försökte vi komma till rätta med det. Och sen så blev det orienteringen. Så fick du sluta med det. Mm. Och så höll du på med fotboll. Mm. Det var det roligaste du visste. Mm. Och så funkar inte det heller längre. Och då kände jag att nu alltså, när du inte kan göra det roligaste du vet. Mm. Då får vi försöka hitta någon lösning. Och då kom jag i kontakt med Harriet. Som jag tog med dig till. Och hon gav dig verktyg. Och du började meditera. Som 13-åring. Var du 13 år? Nej, det var nog 14-15 tror jag. 14-15. Och du mediterar faktiskt varje dag. Och utan att man behövde liksom säga till dig. Utan du tog det här verktyget och verkligen gick in för det. Och såg att det gav resultat ganska snart. Så efter bara några veckor så började du spela fotboll igen. Med den här målinriktade meditationen. Och det var nog vändpunkten tror jag. Det var väl just den meditationen var ju väldigt att gå in, att ändra, att skriva om lite manuskriptet som man har för oftast med ångest. Och ångest är egentligen en projektion av framtiden ofta. Så länge du är i nuet så är det svårt att bli ångestfylld. För att då har, alltså, ångest kommer ofta att du tror att någonting ska hända eller anticipationen på att någonting ska hända eller gå snett. Att det är det handlar om, att man inte tror på sig själv eller att man ska bli förödmjukad eller att folk ska skratta åt när man ska göra bort sig. Och det meditationen gav för mig var ju att kunna använda det till att se sig själv lyckas istället för att bygga upp de här mentala spöken om att misslyckas eller att spy som har varit en liten fobi för mig, eller så att spy inför folk eller liksom att det ska gå så långt att jag inte klarar av det och göra bort sig och sånt då. Allting är ju verkligen en process och det är ju som den här projektet också inte heller det lättaste att hoppa in i och göra. Och det är väl lite därför jag vill göra det. För att kolla hur det krävs ju en del av oss två som gör det här. Att det ska funka, att man måste gå ut och prata mycket med människor och gå ur sin väg lite. Och ur det här bekväma mönstret som man oftast kan ta om man skulle ha haft pengar. Tror jag. Jag tror vi fick laddat upp våra egna batterier och även kamerabatterierna. Och redo för att köra vidare imorgon helt enkelt. Hejsan vloggen. Dag 9. Hejsan morsan. 28 juni. 28 juni. Dag 9. Och vi startade i Eriksberg i morse med Adam, Johan. Landvettergrabbarna. Jajamän. Så vi tog oss ju till Kärrtåkan direkt egentligen. Första liften. Och här blev vi kvar hela dagen faktiskt. Vi kom hem, körde lite löppass på den beryktade Raggesunda.
Vi har känt oss trötta idag. Jag tror det att vi har liksom släppt lite taget om att göra så mycket saker idag. Och vi snackar mycket om vad ska vi göra istället då när vi tar det lugnt här idag. Och Liksom, kan man planera? Kan man göra något förebyggande jobb? Men vi har inte gjort så jäkla mycket. Vi har varit inne hos min farfar lite och tagit igen lite tid där för min del. Och... Imorgon har det ju gått en tredjedel av våra 30 dagar. Och då har det varit nice och även ha avverkat en tredjedel av landet. Som vi gjort väldigt kringelikrok, så jag känner ingen stress alls. Nej. Men det är bara en så här, ja, kan väl försöka ta oss upp liksom. Men jag ser fram emot imorgon faktiskt. Att det ser ut lite osäkra igen. ja, Det känns som jag har haft 2 dagar som har varit lite mer soft. Sen Kungälv. Ja. Det gick kontraster där. Men nej, det har det inte. Och imorgon så spräcker vi nog snylt barriären 5000 kronor. Över och ut. Då.